Right from the start, couldn't pull us apart. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Och idag ska vi åka till Karlstad. Ja, eller jag ska åka till Karlstad. Jag ska först ta tåget. Och sen så ska jag ta en buss till Karlstad. Och jag ska visa er när jag åker vidare för en extra video. Och vi kommer filma jättemånga videos när jag träffar han. Så det ska bli kul. Vi ses! Så, nu har jag klivit på tåget. Ja, jag har klivit på tåget. Och det är ett långt tåg. Och jag ska gå av vid Örebro. Så ja, vi ses. Ha det bra. Ett litet montage. Time. Jo, här är vi råraka. Och någon viss person som jag inte kommer säga har glömt att packa ner bestick. Så jag får äta dessa kalla rårakor med händerna. Ärligt talat så tror jag råraka är min favoritmat. Men som inte vet är det som pannkakor fast med potatis. Även om det är antivegetariskt, jag gillar kött. Ja, jag hatar vegetariskt mat, så är det här gott. Jag tror rårakan får 6 av 10. Vi har gått av tåget. Och vi är vid den pressbyrå där. Och jag ska snart köpa någonting att äta. Men jag ska vänta lite för det är typ 50 minuter kvar jag ska vänta. Alltså typ 50 minuter kvar. Det var literally en timme och en kvart jag skulle vänta för att komma på en buss så jag slapp gå på ett nytt tåg. Men det är bra. 50 minuter kvar. Mitt tåg går snart och jag köpte mig själv en korv, så det är bara att njuta av korven. Hej, nu är jag med min kompis Samuel här. Samuel heter jag. Och vi åter på samma tåg faktiskt. Och vi ska båda till Karlstad och på samma buss och vi mötte varandra. Vi mötte varandra i Örebro central. Örebro central. Ja, vi mötte varandra i Örebro och nu ska vi bara njuta av vår resa. Jag har också en grej att säga. Följ han här på YouTube och lämna henne en like. Och sen får ni absolut inte minst sista. Absolut glömma det här. Om ni inte vill missa, tryck på ringklockan. Kommentera var ni vill. Vi ses vi när jag är i Karlstad. Och vi, ja, vi ska till Karlstad. Allt kämpande har vi klarat det. Och vi har nått vår slutdestination. Så vidare, har du något att säga innan vi avslutar videon? Tack för att ni kollat. Prenumerera. Det gamla videon är tillbaks. Facet nära kameran. Ah!